När du var nybyggt var du säkerligen ett skyddsobjekt med fotoförbud. Men nu är du istället ett fotoobjekt, dock utan skyddsförbud. För skydd och underhåll, det behöver du. Skydd mot väder och vind och skydd mot vandalernas sprayfärg i klara starka färger. Långt ifrån den kamouflagemålning som en gång prydde dig. Det är troligen granit från Malmön och Granit AB, C.A. Kullgrens änka. Granit och betong gör värnet starkt, och med en målning som passade in i miljön och dold med maskeringsnät var det säkert inte lätt att upptäcka, vare sig från land, sjö eller från luften. Graniten gör i sig att värnet är svårare att upptäcka, men dagens målning, eller vad man nu ska kalla denna, gör däremot värnet idag istället lättare att upptäcka. Känns det inte lite som att stå under kupolen i Peterskyrkan i Rom, eller under kupolen i Pantheon i Rom? Vilken fantastisk granitkupol. Riktigt grann granit. Det är fin utsikt härifrån. Fast den blir plötsligt otäck med tanken på att trupper från Nazityskland en gång kunde ha siktats härifrån när värnet stod nytt här. Det var just en sån invasion så det var tänkt att stoppa, eller i alla fall försvåra. Jag undrar hur många värnpliktiga från I-17, värnpliktiga värnbyggare, som väsnades här tillsammans med hantverkare i bygget av Värnelåset 1940-1941. Snacka om värnplikt, att bygga värn. Det var en otäck tid våren 1940, då Danmark och Norge anfölls och med tiden ockuperades av Nazityskland, och värnen behövdes för att stärka försvaret såväl militärt som moraliskt. Detta värn lyssnar till namnet T274 och ligger här i området U402. I det här området fanns det, när det begav sig, hela 14 värn av olika typer. Värn för att observera, värn för att söka skydd i och värn för att ge eld från. Försvarslinjen här kallades Värnelåset, och i denna ingick det 16 områden med skansar. Av den typen som detta värn representerar finns det bara ett enda bevarat av, även om det en gång i tiden fanns 3 värn. De 2 andra har genom tidens tand förstörts. Ett förstördes vid byggandet av E6 i Småröd, och det andra förstördes vid byggandet av nya vägbron vid Ellenö, Sundsbron. Det låg nära Lelångenbanan, som då givetvis var värd att värna, vilket även värn intill dess forna banvall i Uddevalla vittnar om. Ingen vet med säkerhet om det någonsin har funnits någon bestyckning här i värnet. Det var i alla fall tänkt att det här skulle stå en 37 mm PV-kanon, en pansarvärnskanon från Bofors, som 3-4 soldater skulle sköta. Ett jobb för soldater med krökt rygg. Här i värnet kunde kulspruta modell 36 eller modell 14 användas, liksom kulsprutgevär modell 37 och även modell 21. 2 personer skulle bemanna varje kupol och här använda kulsprutgevär modell 21 eller senare modellen 37 med utbytbar pipa, vilket var en förfining av vapnet då pipan blev varm efter en tids skjutande. Vilket ljud det måste ha varit här inne vid ekot av allt skjutande. Att några öron här hade överlevt skjutandet trots hörselskydd vore nog ett under. Det hade nog inte heller varit lätt att höra order i fälttelefonen under ett anfall. Order från eldledare
på Skansbergs topp. Det var förresten inte bara ljudnivån som var hög, utan även rökgasnivån. Det visade sig när provskjutningen av denna typ av Lindénvärn skedde att soldaterna blev rökgasförgiftade och därför förbättrades ventilationen med ventilhuvar och ett fläktsystem. Annars hade värnen i ett skarpt läge slagit ut sig själva. Undrar hur det hade varit att bo på detta logement med 4 sängar och kamin. Kaminer av typen Norra Hammar typ 52 gav nog välbehövlig värme här i värnet. Annars fanns det förvaringsutrymme för ammunition i värnet och troligen en form av toalett och vattentank. Och så fanns det 2 dräneringsbrunnar också. Det är mycket logistik i ett värn av denna typ. Det fanns mycket här i värnet då, men jag tror inte att grillen fanns här då. Men däremot är takhöjden här idag lika låg som då. Det är en klar fördel att vara ett mindre barn eller att vara under medellängd för den som idag besöker värnet. Ett värn som detta skulle förutom övriga uppgifter kunna skydda 51 personer från ett anfall från luften, från havet eller från marken. Det är onekligen rejäla luckor som skyddar öppningen för pansarvärnskanonens skottfält här. Luckor som då och då öppnas av Uddevalla försvarshistoriska förening, som nu tar hand om och som en gång räddade detta värn. Besök gärna visningar av värnet och värna samtidigt Uddevalla försvarshistoriska förening. Det är enklare och billigare än att åka till Rom för den som vill se en vacker kupol. Men tänk ändå vilken tur att det aldrig har behövt skjutas från någon av värnets kupoler mot anfallande soldater från Nazityskland. Detta värn som då värnade vår västkust.